Oj, jävla shit. Shit, nej, nej. Att jag gör det här. Att jag ens gör det här. Ja, ja, vänta. Jag måste hämta min brorsa stå. BRB. Det går inte. Men hur läget som helst, Vinna på Sampe, och välkomna ska ni vara till en ny video. Och en väldigt sjuk video enligt mig faktiskt. Idag ska jag lyssna på mina gamla Spotify-listor. Och alltså, det känns jävla sjukt att jag gör det. För alltså, mina låtar jag har på mina gamla listor, alltså, det är inget att skämta om. Alltså, det är sjuka låtar alltså. Det är riktigt dåliga låtar enligt mig. Och det är bara pinsamt det jag ska visa det. Alltså jag fattar inte hur jag gör det alltså. Jag fattar inte det. Det som är väldigt nice med den här serien, det är för att ingen har gjort den tidigare på YouTube. Jag kollade runt lite innan på YouTube och jag ser ingen som har gjort den faktiskt. Även jag kanske har fel, någon kanske har gjort den. Förlåt ifall jag har gjort den och kollat på den här videon och ja. Men ja, fan. Skit i alla fall, vad jag såg så har ingen gjort det någonsin på YouTube. Folk gjort att de kollar på sina gamla videos, det har jag också gjort. Ingen gjort att de liksom lyssnar på sina gamla Spotify-listor. Ja, vissa kanske tycker det pinsamt eller någonting som jag tycker. Vissa tycker det är kul bara. Alltså, det är väl kul och lite pinsamt samtidigt. Det är som att kolla på sina gamla videos. Skitsamma, nu ska vi bara lyssna på mina gamla Spotify-listor. Och sen får vi se vad vi har det helt enkelt. Så kör vi. Och glöm inte att tumma upp den här videon om du vill se mer sådana här jag kollar upp mina gamla grejer videos. Så ser jag liksom. Så där går två, nu vinner min Spotify här. Och ja, det här kommer bli spännande. Men ja, just nu är jag inne på en lista som jag börjar följa typ i förrgår någonting. Och det är Face Songs and Favorites. Och det är så här, finns som inte vet vad Face är. Det är såhär Face Clan, ni vet vad det är. Som trickshotar och grejer. Det finns ju Face Clan i CSGO nu också. Men i alla fall, jag tycker de är rätt sköna låtar. Men för de använder de här låtarna typ deras montage. Jag vet inte om det är just Face som gjort den här listan, men det är typ sådana så här låtar Face använder i sina videos. Och jag diggar dem helt enkelt. Bara chilla liksom, den här gjorde jag för, ja jag vet inte. Den här gjorde jag bara för att ha liksom och lyssna på när jag är hemma typ och spelar någonting. Ingen aning. Fuck the System. Ja, ni ser först den här. Låten heter Fuck the System och jag tyckte den var så jävla bra för några veckor sedan, typ någon månad sedan. Men nu har jag lyssnat sönder den så är det inte rolig längre. I alla fall, den döpte liksom själva, vad heter det, spellistan till Fuck the System. Jag har ingen aning, det var typ för låten hette det. Här är typ min gymlista, när jag gymmar så lyssnar jag på de här låtarna. Mycket såhär, ja men ni hör ju såhär gymlåter. Bara sådana låtar, alltså såhär massa såhär hardstyle låtar. För det gör mig typ motiverad på gymmet. Skitsamma. Det är den här listan gjorde för någon månad sedan. Kan man se det när jag gjorde den? Nej, det kan man säkert göra. Men jag är efterbliven och jag kan inte kolla sånt. Favoriter, okej, den här är lite rolig. För den här gjorde jag när jag gick i fyran tror jag. Och då trodde jag att man gjorde spellister när man klickade på den här stjärnan bredvid. Hur fan gör man det? Kan man göra det här också? Jag vet inte, ja det kanske går. Jag trodde man gjorde en spellista när man klickade på stjärnan. Alltså så här. Men då kom de bland favoriter. Och det, jag trodde det här var min spellista liksom. Så jag satt här och bara, alltså kolla bara vad jag har för låtar. Vi kan ta den högst upp. Nej, den här. Nej, just det. Här, 2015. Här lade jag till för, ja 2015, någon nu. Ja, men vi tar den här då. Kiss, jag älskade gruppen Kiss, alltså rockbandet Kiss då. Inte det andra, någon nu, ja. Så jävla, bara, ni säger, bara man ska, sen Markoolio, varför ligger han här liksom? Tyckte han här var bra? Alltså, tyckte jag legit den här låten var bra, bara lyssna på. Nej, jag vet inte fan. Dansa din jävel, det har väl någon. Ja, ni ser, massa Ted Gärdestad, jag var ju typ förälskad i Ted Gärdestad alltså. Även fast han är död. Ja, Guns N' Roses, bara mycket. Sean Banan, man bara, sitter du 12 år? Nej, förlåt. Ja, shit alltså, att jag satt legit och lyssnade på det. Michael Jackson var ju också inne i ett tag där. Vad fan, banankontakt. Det här satt jag och lyssnade på. Eller jag vet inte om jag lyssnade på det, men jag la in i min spellista som jag tror det hette. Det var ju fucking favoriter. Ja, shit alltså, ni ser ju här. Ni kan gå in och kolla min lista om ni vill, jag kommer länka down below. Vänta, satt jag och pekar finger nu så här. Satt jag och pekar finger så här hela tiden. Ja, det var inte meningen va, jag skulle, fuck. Summer 2015, den här, alltså det är bara massa, jag vet inte, det var inte bra låt, det är massa såhär dunk, skitdålig dunk egentligen. Livestream, den här gjorde jag 2014, ja såhär typ hösten 2014, nej det gjorde jag inte. Det var typ i december 2014. Fredrik Alfredsson, ja. Den här gjorde han när vi skulle till DreamHack. Jag fattar egentligen inte, varför gör man en spellista till DreamHack? När du väl sitter på DreamHack, då är det ju fucking musik i bakgrunden 24-7. Skulle du då sitta med ditt egna headset och lyssna på egna musik på Spotify?
Nej, så när vi väl kom till DreamHack, jag tror inte någon där satt och lyssnade på musik på Spotify, för det är ju fucking hög musik i bakgrunden 24-7, om du sitter i D-hallen i alla fall. Jag tror det är C också, ingen aning. Så det här var ju bara onödigt, ingen satt och lyssnade på den låten. Liksom en följare, det är jag liksom, Strömk. Det här skulle vara min streamlista när jag livestreamade idag. Och det var ju lite, det var lite kul. Så det var fel här, jag hade ens ändrat. COD, hjärta, där har vi grejer. Jag spelade mycket COD, väldigt mycket COD när jag var mindre. Och jag bara, shit, alltså jag älskar massa COD-låtar. Så jag la in jättemånga, jättemånga, nu var det ju typ såhär 15 stycken max kanske. Så jag la till massa kodlåtar här, det är inget speciellt. Vad det är, det är från 2014, det är, då är det fortfarande lugnt, det funkar. Lugna låtar, Airplanes, om det här är, det är bara massa såhär typ lugna rap-låtar typ. Livestream, ja det är mycket livestream-grejer känner jag. Här är, ja jag minns när jag gjorde den här. Men det är bara, det här är typ såhär, minns den här då den. Oj vilken överraskning, den här alltså. DreamHack. Oj vilken. Kom och filma när jag går på muggen. Oj, vilken överraskning. Får man inte ha ett bra liv. Nej, fan alltså. Den här spelar på DreamHack 24-7 i en video typ. Okej, det gjorde de inte, det var typ 10 minuter, men ja. DreamHack Summer 2014. Och tur att jag satt och lyssnade på den här på DreamHack, för det gjorde jag verkligen. Kappa alltså, det gjorde jag inte alls. Gamla godingar. Shit alltså, det här okej, det här är inte alls nice, det här var inte kul. Det här är bara massa, det är samma låta typ. Jo, men absolut. Heter den här listan då. Det här är nog den listan jag har flest låtar på. Den här gjorde jag typ när jag gick sexan, nu går nian då. Så vad blir det, typ tre år sedan någonting, tre, fyra år sedan. Så det här är nog den listan som har flest låtar. Och jag bara malde in med massa låtar. Det var allt från Avicii till typ fucking... och jag har ingen aning. Woody Allen ser ni här. Det är typ rock och grejer eller vet fan. Det är så random. Det är bara en hel jävla klump av olika låtar. Det är inget så här... ja... speciellt liksom, så det är bara en spellista helt enkelt. Och just den här. Jag sjöng heller. Ja, den här, jag tror PewDiePie hade någon video, ingen aning, skitsamma. Old school. Ja, okej, den här gjorde jag 2013. Det här var Step on the Ground, överraskning, det är old school, den kom ju typ ut 2013. Okej, ja, sen var det en massa jullåtar som jag trodde jag var jätterolig när jag gjorde, men rolig, cool typ, jag har ingen aning. Det här var inte nice alls. V2, ja här var det typ så här när jag typ började bli lite, ja få lite, ja mer prenumeranter på YouTube än vad jag hade innan. Jag tror jag typ fick 1000 subs eller någonting. Och jag bara shit alltså, jag måste göra en spellista som heter V2. Jag bara okej, okay, är det cool liksom? Nej, det ser ju bara K391 här. Det här var ju såhär Minecraft-låter som man hade förut. Tråkig lista, enligt mig, Super Mario, vad är han här? Nej, nu sa jag fel. Den här gjorde jag när jag gick i sexan. Det var den jag gjorde. Jo, men absolut. Den här gjorde jag... när jag gjorde den här? Ja, jag vet inte. Ja, det är 197 låtar den här. Och det är 137 den här. Okej, så den här är lite mindre låtar. Men här också måste så här... det är samma låtar som jag har typ i de här. Typ, eller ja. Ingen aning. Det här gjorde jag i slutet av 2012. Vilket var i början av sexan. Nej, typ. Ja, någon gång i första terminen i sexan. Vilket var typ 4 år sedan. 3,5 år sedan kanske. Och här var det Macklemore, det var mycket såhär... Avicii, ja vad var det här? Richie Rich, oh my god, det minns alla som har låten i sexan typ, shit. Ja, så det var blandade låtar. Men gott folk, vi kommer till den sista spellistan. Och det här är nog det värsta av allting tror jag. Det värsta av allt, det här är nog alla väntar på. När jag gick 405 så hade vi såhär klassens timme en gång i veckan, varje fredag tror jag. Typ en timme dag, klassens timme som det låter. Om ni hör, förlåt. Det kan vara bara i femman, eller så var det fyran också, jag vet inte. Men skitsamma då, vi fick så här egna MacBooks då. Datorer då, en varsin liksom varje person. Och varje fredag så skulle vi liksom ha en klassens timme. Då var det olika grupper varje fredag som skulle anordna vad vi skulle göra och sånt där. Och det, ja, det blev kaos bara varje gång, men skitsamma. Då var det alltid något som skulle vara DJ och sätta igång lite låtar och sånt där. Och jag minns den gången jag skulle ha klassens timme med några andra i min grupp. Skitsamma, jag ville vara DJ, jag bara, men shit, men vad fan? Ja, i alla fall, jag ville vara DJ då när jag var i min grupp. Och jag bara, yes, nu jävlar, nu blir det bra låta, nu blir det bra låta. Det är Samuel som bestämmer liksom, det här blir nice. Så jag gjorde en låt, eller en spellista då, som heter Klassens timme. Och jag bara la in låtar som jag bara, det här kommer bli så jävla grymt alltså. Det här kommer bli så nice, ni ser det 2012-03-16 liksom. Jag la in Born This Way, Lady Gaga. Alltså, jag tyckte, alltså, ja, jag vet inte, någon av er kanske gillar den här fortfarande, men jag tycker ni
hemsk nu. Jag gillar den inte verkligen. Twist and Shout, jag missar. Jag vet inte varför jag gillar den här. Det är gammal, det är Beatles liksom. Alltså det här är typ 80-talslåtar. Man bara, shit vad gör du? Oh my god, Skrillex går till folk. Skrillex la in. Jag bara, shit vilket jävla drag det kommer bli den här timmen alltså. Alltså shit. Jag finner inga ord. Dead by April. De hade varit med i Melodifestivalen och jag bara shit, alltså deras låt var ju bra. Och den här tävlar med i Melodifestivalen tror jag. Alltså det var bara pinsamt alltså. Och just det, jag minns jag var med i deras musikvideo som de spelade in till en annan låt som heter Crossroads typ. Ja, den finns på YouTube faktiskt. Och jag var med i deras musikvideo så här skitlite. Ja, jag var typ, jag tror jag var 12 år då. Och jag bara shit alltså, jag tyckte typ inte låten var bra. Jag bara ville lägga in den här för det var cool. Ja, jag bara med det för sådans låt och jag trodde jag var jättebra på DJ. Jag bara shit alltså, jag kan där. David Lindgren, shout it out. Jag minns den låten alltså, seriöst. Alltså shit, jag la literally in den här låten, jag tyckte den var bra. Ja, nu tycker jag verkligen inte det. Mirakel, oh my god, minns den här? Minns den här låten? Ja, det måste ni göra. Gör in den. Jag minns att den här skulle vi ha när alla kom in i, alltså i klassrummet. Det här skulle vara själva så här introt liksom. Så det här, då skulle, när man kommer in i klassrummet, man går in så här. Ja, så här. Ska visa nu, ska visa. Shit. Men fan, det som spelar så nice musik. Vem är det som är Didi? Jävlar. Applåd till honom alltså. Det är fan bra låtar alltså. Nej men for real, jag använder den här låten. Och jag tror vi använder den typ i mitten av klassisim också så här. Skitsamma, den där, jag är helt seriös. Ni ser ju, jag 2012-03-16, jag använde låten. Jag hade den på klassisimmen. Alltså, jag minns inte riktigt hur den där jävla timmen gick till. Hur den var, om folk diggar eller inte. Men jag sitter nu och skäms åt det här. Men det var väl kul att man hade lite roligt på den tiden. Det här var typ min lilla Spotify throwback liksom. Min TB liksom. Mobba mig inte för mycket nu alltså. Det här är mina låtar. Alla har väl haft sina konstiga... Nej, förlåt. Nej, men alla har väl någon lista där man sitter och som ett litet frågetecken nu och bara varför lägger in den där liksom. Nej, det kanske man inte har. Det kanske bara jag som är dum i huvudet. Förlåt. Skitsamma. Det är lite kul att göra videon i alla fall. Och skulle du kunna nå 200 likes. 200 gillningar. Alltså en 2-0 liksom. En till honom också. Så det blir 200 likes vore sjukt awesome. Och ja, ni får gärna kommentera något roligt down below som jag kan göra till nästa video. Något såhär, kolla på mina gamla grejer. Glöm verkligen inte att subba, alltså prenumerera på kanalen om ni är nya. Så får ni det så bra, syns vi i nästa video. Okej, det kanske blir jättekonstigt. Kolla, jag ska slänga mig i sängen. Och då ska jag säga peace. Vänta här, jag var med kameran bra. Vi måste ha full screen. Okej, kör vi. Vänta, okej.